Antalet besökare på en hemsida ökar procentuellt lika mycket varje år. Och två senaste åren är den totala ökningen 37%. Och det vi ska göra är att ta reda på den årliga procentökningen då. Det här kommer vi göra med en formel som ser ut så här. Där C är en konstant, i det här fallet besökarantalet. A är då förändringen och X antal år. Så vi vet att efter 2 år så är totalökningen 37%. Så A bet X är lika med 37% plus originalantalet då, som är då 100%. Så det här blir 1,37 om man skriver i decimalform. Och det här är då lika med C, besökarantalet, multiplicerat med A som är förändringen som vi inte vet. Upphöjt i det här fallet 2 eftersom att det är 2 år. Så det här har vi fått veta och vi ska ta reda på förändringen. Och vi vet att vi har ju C på bägge sidorna, så det kan vi bara förkorta bort. Vi kan dividera bort C. Och kvar har vi 1,37 lika med A i kvadrat. Och för att ta reda på A så drar vi roten ur på båda sidorna. Vi börjar här. Så. Och då har vi kvar A. Och roten ur 1,37 är ungefär 1,17. Och då vet vi att ökningen per år är 17 då, det vill säga, eller inte 17, 0,17, det vill säga 17%.